Okej hörni, nu ska vi äntligen prata om alla behandlingar jag gjorde i Sydkorea, i Seoul. Det här var det som jag var mest taggad på. Jag må vara jävligt ytlig, men jag åkte till Sydkorea och det jag absolut längtade mest efter var just deras beautyhimmel. Köpa all hudvård, testa alla behandlingar. Och du vet, när jag såg sen att bara, Kim K åkte också dit och gjorde hudbehandlingar. Jag bara, nej men det här har någonting. Det var så jag började känna. Och då när jag hittade den här kliniken kände jag bara, okej, de här har verkligen koll på läget. De pratade bra engelska. Och då kände jag mig verkligen trygg med att veta att jag visste vad de skulle göra. De förklarade behandlingarna och varför man skulle göra behandlingarna. Så låt oss börja när vi står utanför kliniken. Okej, vi står utanför La Roche-Posay vill jag hela tiden säga. La Miche. Alltså jag ska äntligen som sagt fritera ansiktet. Och efter vi har gjort det här då tänker jag att vi går tillbaka till Olive Young och kollar upp det här med fake eller inte fake. Vi har redan kunnat kolla lite mer och Elin, du kollade ju faktiskt. Ja. Är det inte överlägset jättelåga priser? Ja, och vi har fått kvitto. Och vi har fått kvitto, en riktig butik. Så jag vill bara ta tillbaka allt jag sagt innan. Jag ber om ursäkt till Olive Young. Jag kommer aldrig mer göra om det här. Och åker ni till Seoul någonsin så handlar allt på Olive Young. Njut av att betala lite extra. Och då vet ni att det är äkta. Men skit i det nu. Nu ska vi gå in och göra hudbehandlingar. Och jag har verkligen sagt så här, do whatever. Så jag vet inte vad vi ska göra. Men jag vill ju framförallt jobba på mina pigmenteringar. Och liksom gå all in så att säga. Så nu går vi in. No, just moisturize. Moisturize. Is it okay to clean your face with a toner only? Yeah, of course. Have a seat over there on this side. Yeah. Speo och John har gjort mig nervös. Jag var inte nervös innan. Jag älskar honom. Alltså, han bara, jag måste se lite manlig ut nu. Jag bara, du ser så tjej ut nu va? Jättegullig. Jag har ju förstått att jag verkligen bara är ett nummer här. Alltså det är ingen som ens kollar mig i ögonen egentligen eller... De kollar sig ner på handen och glor. Ja, de bara, dig skiter i men ditt nummer vill jag ha. Ska vi sitta här och vänta? Vi har åkt upp en ny våning som sagt. Allt som jag hörde stämmer. Det är ingen mysig upplevelse på det sättet utan man slussas ju runt. Men alltså på ett sätt skiter i det också. Jag vill bara ha bra resultat. Och jag känner på mig att resultatet kommer bli fantastiskt. Men som sagt, som alltid när man gör laser, man blir ju svullen och röd. Så nu kommer det inte vara, man kommer ju kunna se resultaten på 2 veckor. Så vi hoppas på det bästa. Jag försöker tänka så. Precis som med alla produkter, en hel väska full där hemma som jag har köpt nu. Vi hoppas på det bästa. 그전에는 그런 아무 이상이 없으셨을까요? Did have much of the pigmentation beforehand? A little bit. Just a Yeah. little bit. I got more pigmentation on my last pregnancy. It was like 2 years ago. 2 years ago. Yeah. 선크림 잘 바르세요? Do you apply sunscreen at all? Yeah. Most of the time, yeah. Most of the time? Yeah. Okej, så nu har vi kommit ut från det här rummet och där inne fick jag verkligen höra att jag har mina pigmentations, vad heter det? Pigmenteringar, med lite solskador liksom. De var verkligen så här, du måste ta hand om din hud, du får inte vara mer i solen, man får inte ligga på stranden och sola. Strängt förbjudet. Ja, det är väl det vi ska jobba på helt enkelt. Jag är taggad på att snart höra vad de har tänkt för behandlingar. För att jag sa det, jag bara okej, så vad tycker ni borde liksom testa idag? De bara, vi ska kolla på det här och snart tar vi in det i ett nytt rum så kan vi diskutera det. Man bara, herregud det här är så seriöst, men I love it. Okej, så nu har jag fått ett litet papper här med behandlingsplanen. Jag ska göra massa typer av laser. Jag ska göra BBL-laser. Vänta, jag ska nästan kolla exakt så att jag säger rätt till er nu. Jag ska göra alla de här laserbehandlingarna. Så det är BBL-laser, New Accolade laser, XLV, Revlite, Photona. Jag vet inte vad det här är. Men sen även Skin Botox. Och jag har ju alltid velat testa det. De gör ju typ inte det i Sverige. Men det här är liksom så här mikrodoser av Botox liksom i huden för att strama upp och ge glow helt enkelt. Så inte egentligen det här med muskelbotox utan mer bara glow-behandling. Så i alla fall, nu ska jag gå in och göra de här behandlingarna och vi börjar väl då med någon laser helt enkelt. Ni får hänga med. Så jag tänker att nu kör vi. Jag är lite nervös men jag tänker att go with the flow. Jag är i Korea. Jag är i huvudvårdsmeckan. Nu kör vi. So do you have any moles? Vad är moles? Is it like a birthmark? A birthmark, beauty spots that she doesn't want to remove. Is there anything? Jag behöver inte ta bort den här, det är ju jag liksom. Är det något du inte vill ta bort? Ja, den. Okay, she doesn't want to take that away. Yeah, of course. We're not going to take it away.
Eller vad tycker du? What about this one? Jag vet inte vad jag har. Kan jag få se telefonen? Jag blir så jävla medveten. Oh yeah. What about this one? Thank you. I think this one. Do you want to remove it or not? But if we remove this one, does it gonna be a scar? Yes, so we're not going to remove it. No. So, Han bara, jag orkar inte med dig. here. Do you want to keep it or remove it? What do you think? Keep it. Keep it. Yeah? Yeah. But you want me to take away this one? Because Det är en it's våtstrack. called Amelia. It's Emilia är det. But it's gonna be a big scar? No. Yes. If you remove it, you have to remove it multiple times. So one-time treatment won't help. So I recommend not to remove Yeah, it. no, because we're no. just here now. Oh, sorry. Yes. All right. So it's all set. Okay, good. Okay. Perfect. We are gonna go and tell the nurses that you're ready. Yep. So Yeah. if you need anything, call the nurse. We'll come down. Thank you. Thank you. Otrolig person. Alltså det här är helt otroligt. Jag älskar att säga, när vi ändå ligger här så kan vi ta bort dina födelsemärken också. Jag bara, herregud, jag har inte ens tänkt på att jag störde mig på den. Han bara, what about this one? Jag bara, nej men jag vill nog behålla den. This one we should take away. Jag gillar den också, du vet. Vad tycker du? Ja men då blev jag osäker, du vet, grejer som jag inte ens har Som jag tänkt inte på. vet att man har. Herregud. Han bara, what about this one? Jag bara, jag visste inte ens att jag hade den. Gud, han har sett så mycket på dig som du inte Han bara, tänkt. så då tar vi inte bort dem då. För han känner nog bara, jag orkar inte med att du... Jag bara, blir det en stort R? Vi tar inte bort dem. Du ringer in här bara. Eller det här är det sjukaste jag varit med De är om. så duktiga här. De är så jävla duktiga. Alltså, hur ser de allt? De är som hökar. Jo Och tack. jag tror de är så smarta. Jag har nog aldrig känt mig, du vet, så medveten om mitt utseende som här och nu. Okej, nu har jag fått ta mig alla smycken jag äger. För att jag vet inte faktiskt. Det är din sista dag i livet. Ta av dig allting. But this I can't take off. Okay. This and this no take off. We can do better. We could be chasing dreams. We know what's right, and we know how it feels. Glöm sparmusik och sådär, utan det är liksom som ett sjukhus det här med. Eller hur? Eller? Men det känns äkta. Ja, det känns äkta. Alltså jag gillar det ändå. Ja, jag med. Det känns liksom, ni vet. Ja. Fokus på resultat och inte så mycket på njutning. Nej. Alltså nu sa, alltså hon pratar inte med mig utan hon sätter liksom på en radio som sa från ingenstans. Please press the bell if you need help. Och så gav hon mig den här. Alltså det känns verkligen som att jag är på ett sjukhus just nu. Som jag precis säger i videon, det är verkligen inte fokus på njutning på det sättet. Utan det är fokus på resultat och jag älskar det. Men jag lägger mig alltså där, får den här bedövningssalvan och de har liksom inte riktigt sagt att det var en bedövningssalva utan det här märker ju alltså jag. Men jag lägger mig alltså där, får den här bedövningssalvan och de har liksom inte riktigt sagt att det var en bedövningssalva utan det här märker ju alltså jag. Alltså nu är jag 100% säker på vad det här var för cream. Jag är absolut bedövad, jag känner ingenting och så har det kommit in i munnen så jag börjar liksom domna bort överallt. Det är nästan lite obehagligt. We can do better. We can be setting goals. We understand right down to the soul. Ska de säga något? Ska vi göra någonting? We can have a heart of gold. So let's step it up. We could be making moves. We know what time it is, and we know just what to do. Yeah, we could be on top, and you know it's true. If we just give ourselves a chance, we can show the world. Nu lägger vi på mer bedövningskräm här. Jag vet ju bara att alla laser jag ska göra. Nej, jag vet inte heller vad Och nu har jag gjort 2 laser, vad jag förstod. Den ena var, jag ska kolla upp vilken det var, men den andra var BBL vet jag i alla fall. Okej, nu blir jag ombedd att gå med mina grejer till en ny våning för att då göra nästa typ av laser. Och alltså jag hoppas att vi är klara då, för nu har vi varit här ganska många timmar faktiskt. Så jag börjar bli väldigt, väldigt hungrig. Men nu går vi ner till nästa våning och förhoppningsvis då slutar med, eller vad säger man, slutför den här behandlingen.
Nu är vi i nytt rum och nu säger de att vi ska sätta igång med alla behandlingar om 10 minuter ungefär. Jag är så bedövad så jag känner ingenting. Den här behandlingen gjorde så ont. Alltså, det var som att de på riktigt satt med en tändare och höll fast den. Alltså, de tände på och det blev så varmt att man bara Aah! Så kändes det. Den gjorde ont. De andra, man klarar av allting. Men den där, den var pain. Den här behandlingen var pain, kan jag säga. Och nu är jag typ livrädd vad som komma skall. Alltså jag för mig att jag gjort någon laserbehandling någon gång. Och jag minns inte att den gjorde så här ont. Men den här var painful. Och Elin bara, det kommer rök. Jag bara, Elin, tyst. Tyst. Nej men alltså, det var som att det var med en tändare på liksom. Men det här skulle tydligen vara bra på kollagen och rynkor. Men den gjorde så jävla ont. Och John kom precis in och bara, du, behandlingen är skitont. Så nu är jag så här, nu är jag typ nervös. Ja, vi får se. De ska börja med nästa nu. Show me love, make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me light, show me love, show me light, show me love. Make a change, time is up. We can wait for better days, but the days. Oh my god. Oh my god. 그러니까 이런 식으로 레이스 안에 있는 색소가 깨져요. Nu har jag lärt mig det här. När man ska vara tydlig. Det gör man både med händerna. All right, got it. Okay, finish. Everything okay? Okay, perfect. 20 to 30 minutes. Yeah. 20 to 30 minutes. And then nothing more. Throw it away. Yeah. Okay. Yeah. Perfect! Thank you so much. Berätta att du har varit i Seoul utan att säga att du har varit i Seoul. Och så vidare. And the pharmacy, is it outside? Across the world. Okay. Is it open? Okay, perfect, thank you. Men gud, min lilla lifting mask liksom. Gud, det ser verkligen som att jag gjorde en surgery. Nu ska jag gå i alla fall och hämta ut mina piller som jag har fått på prescription. Jag tänker att jag släpper den här vloggen 2-3 veckor senare. Så kan vi lägga in nu en efterklipp här hemifrån. Och så får vi kolla hur min hud har blivit på 2 veckor hemma. Så vi hörs hemma. Hej då! Alltså när jag fick gå ut med den här liksom hakkragen, då kände jag verkligen så här: vad fan har jag gjort? Vad har jag gett mig in på? Jag kände att jag var som en riktigt så här amerikansk fru som hade liksom plastopererat hela mitt ansikte. Jag bara, åh herregud, och jag började svullna upp. Och min hud är absolut inte felfri än. Jag fick ju medicin, jag fick dels den här och jag fick den. Vet inte riktigt vad de här ska göra. Är det någon som har ätit de här så får ni gärna säga till. Jag ska äta dem i 3 månader. Jag vet inte om jag kommer göra det. Jag tycker alltid det är lite läskigt. Men det var ju liksom en läkare och allt som skrev ut allting. Men om ni har ätit de här, säg till. Så vi äter de här morgon och kväll nu, eller jag. Och man ska äta dem sagt i 3 månader. Jag får se. Nu har jag ätit dem i 2 veckor. Jag får se hur länge jag faktiskt fortsätter. Men det jag har märkt är att jag inte fått min mens och jag är inte gravid. Och det står att de här transexamsyra kan vara lite mot så här rikliga blödningar och sånt. Jag tänker om den har typ stoppat min mens nu. Jag vet inte. Så jag tycker sånt här är lite obehagligt om jag ska vara ärlig. Så om det är någon som har ätit de här, säg till. Nu kommer ni få se lite efterbilder. Och jag kan säga att min panik började komma när vi promenerade hem. Vi gick hem, hämtade ut vår medicin och allting. Och sen började utslagen komma. Jag började känna hur mina pigmenteringar har blivit mörkare och mörkare och mörkare. Och de varnade mig för det. Att när man går på pigmenteringarna och de sprängs sönder så kommer de först bli mörka.
för att sen liksom transporteras bort från huden och kroppen liksom. Men jag började få panik. Jag bara, vad fan har hänt? Är det så nu att de kanske har bränt sönder huden och det är därför de har blivit så här? Alltså min panik började ändå komma. Men jag var ändå på något sätt lugn inombords för jag kände att jag är i Seoul, de här vet vad de gör. Så jag bara kände så här, trust the fucking process. Så jag började googla, jag började prata med ChatGPT. Är det här normalt? De bara, det är normalt. Så jag kände bara okej. Dagen efter, jag vaknar upp ännu mer fläckig. Ännu mer prickig av mina pigmenteringar. Och de är så mycket mörkare. Och jag är svullen. Och jag känner bara, what the fuck have I done? Och sen när jag ligger på flyget på väg hem så vänder jag mig om till John och bara, John, nu känns det bättre. Är det bättre nu? Han bara, ta en bild och avgör själv. Och så gör jag det och känner bara, okej. Och sen kommer vi hem, jag ska träffa mina barn och känner bara, hur fan ska det här gå? Så tänker jag, hur ser jag ut när jag ler? Kolla när jag ska säga, hej Ivy, jag är mamma hemma. Vad har hänt med dig? Gud, det ser verkligen ut som jag gjorde näsa. This is fucking bad, tänkte jag. Jag visste att jag skulle synkas dagen efter. Jag visste att jag skulle ha en plåtning 2 dagar efter. Men vet ni vad? Sen började det lägga sig. Så jag har den här plåtningen med Girls of Stockholm. Och min hud ser fucking glowy ut. Jag är fortfarande lite sandpapperig. För det var det också. Min hud kändes som sandpapper, verkligen. Och det gjorde mig också att jag fick lite panik. För jag hade mörka pigmenteringar. Huden kändes som sandpapper. Och jag kände bara, what the fuck is going on? Så jag var svullen och allting. Sen började det lägga sig. Så jag vaknade upp till plåtningen. Och svullnaden var nästan borta. Jag var lite svullen så här typ. Men det här hade börjat lägga sig i alla fall. Jag hade blivit lite mindre prickig. Och jag var som sagt inte lika svullen längre. Så jag kände bara, thank you. Alltså tacka fucking gud. Han hörde mig den dagen. Och sen började svullningen lägga sig. Jag kan nästan göra en uppföljning varje månad för att se om det har blivit bättre. Eller om vi ser någon skillnad. Men so far, jag är jävligt nöjd. Som sagt, åker ni till Seoul och vill göra någon hudbehandling så kan jag verkligen rekommendera den här kliniken. För jag tyckte att de var jävligt professionella. Även om det kändes väldigt så här, men kanske inte så sparlikt, så var det väldigt professionellt. De visste vad de gjorde och det märkte man verkligen. Och när man såg den där lasern, alltså fy fan vad man insåg då att de har koll på läget. Alltså de vet vad de gör. Men i alla fall, nu ska jag se efter 2 veckor efter. Glow känner jag att jag har fått. Lyster har jag absolut fått. Jag har blivit jämnare i min hudton. Jag vet inte om jag känner mig liksom stramare, men det känns bra. Det måste jag faktiskt säga. Och alla som har träffat mig nu de här 2 veckorna senare har ändå varit så här: shit vad du har en glowy hud. Men det får jag faktiskt ofta höra, för jag har väldigt liksom bra och fin hud just för att jag tar hand om min hud väldigt bra. Förutom förr när jag inte gjorde det och fick mina pigmenteringar. Men ni fattar. Men som sagt, jag är så peppad på att se slutresultatet och bara följa hur min hud utvecklas nu inom de här veckorna. Det ska bli jävligt kul. Men med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Vi hörs snart igen. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni uppskattade videon. Och som sagt, åker ni till Seoul så ska jag verkligen rekommendera den kliniken.